Jag har hållit på med Greta Garbo tidigare, fast nu är det ganska många år sedan jag gjorde en dokumentär och trodde liksom jag kunde Greta Garbo. Plötsligt så publiceras 2005 breven från henne till Mimi Pollack som var hennes väninna ifrån Dramatentiden. Plötsligt stiger en helt ny Greta fram. För det första så är det väldigt tydligt att de har en kärleksrelation, hon och Mimi. Och sen också att det finns en livsglädje som aldrig har sett, och det sa hon ju själv, att Dramatentiden var någon hennes lyckligaste tid i livet. Det har varit en ganska lång resa, men till slut så satte jag mig och skrev en roman där förutom Greta så är ju Mimmi och också Maurits Stiller de huvudpersonerna. Och sen dyker då denna Maurits Stiller, demonregissören, upp och förverkligar sina egna drömmar. Han har ju helt andra drömmar som sträcker sig långt utanför Sveriges gränser. Det är ju en förälskelse det också, från båda sidor. Trots att båda sexuella tillhörighet förmodligen låg någon lite annanstans. Det sprudlar om det, kan man säga, under den tiden. Även om det finns väldigt stora liksom, tvivel på förmågan och allt det här. Det är någonting som följer en hela tiden. Är jag en skådespelerska? Det är rätt intressant. Det skulle hon tala om även när hon var riktigt gammal. Är jag egentligen en skådespelerska?